Men jag behöver det igen med en sak. Så ni ser så har jag en videokamera här. Som är nya HD-kamera. Nej, men det är så här att jag hade tänkt att köra lite videohälsning till min lilla syster, okej? Okay? Och då behöver jag en hel del, okej? Okay? Så ni behöver säga två olika grejer, okej? Okay? Det är så här, jag kommer sitta här. Kommer jag låtsas som ingenting, typ. Sitta och prata med kameran, okej? Okay? Sen så kommer jag bara snacka massa skit. Sen så... När jag kommer till, jag älskar dig. Då säger alla, okej, kan du bara, 1, 2, 3. Och så bara, hej Cassandra, okej? Okay? Okej, okay, är ni beredda? Ja. Jävla nice. Vi sitter på scenen och tar lite runt. Vi är KM nu. Vi tar lite runt. Och jag tänkte bara säga att jag mår bra och hoppas att du mår bra. Jag älskar dig.